Då, mina vänner, så har klockan blivit 19 och vi ska rulla vidare med underhållningen som vi har här på Stora Torget idag. Den så kallade finalsommartorsdagen den här sommaren. Och det ni ska få göra nu, det är att träffa ett band som har vunnit en tävling på Hemgården här i Borås, Torsdags Allén. Och tack vare segern i den tävlingen så kommer de att uppträda här på Stora Torget. En applåd till The Large. Dansbandet ikväll. Och det är då man måste dansa till dansbandsmusik. Så alla ni som går här, ni kan väl komma in till mitten, så ska vi dansa tillsammans. Douchebag! I think I am, and that's great. You
det är den tidigaste låten i studion som vi spelar här idag. Och den heter Jokers and Clowns.
har sett filmen, men jag har inte hört låten. Här kommer den. Penguins. We'll be right back.
The Large Stunnup Traveling Band. The Large heter de och ger dem en riktigt, riktigt stor applåd. Vi kommer få höra mycket av dem framöver. Riktigt, riktigt bra. En fantastisk tur första bekantskap. Mycket, mycket trevligt. Mycket bra. Trevligt kanske var fel ord. Du, bra är bättre. Blommor ska ni ha.